får vi se. Ja, lite spännande. Elitserien Challenges. Den som skrattar förlorar. Turas om och dra vitsar. Den som skrattar förlorar. Först i fem. Ja, det blir tufft. Jag tror jag har lite fördel med dialekten och allt. Ja, det ska man dra på lite. Ja, ja, men det är ju rätt viktigt att vi har regler, va? Ja. Det är tydligt. Va, ska du ha den allvarliga blicken? Ja, men får man inte att skratta? Värmer mig inte upp med. Nej. Sen, ja, jag sitter bara och funderar på vilken strategi jag ska, liksom, om jag ska... Har du olika kategorier då, eller? Ja, men jag har några i toppskiktet som jag tänker att det här är säkra. Riktigt bra, och sen några som är så dåliga så det blir riktigt bra. Ja. Ja. Och sen har man de här mellanmjölksgrejerna, och de liksom, man kanske måste få in dem ändå. Så att det... Nej, men jag tror nog... Ja, det blir ju feeling här bara. Mm. Är det slantsingling då, eller? Det lär vi ju ha med nu då. En slantsingling, men som det kan ju vara helt avgörande det. Ja. Vem som börjar. Har vi några grejer här, eller? Det är så dålig ordning här i hörnet. Ja, men har han några pengar? Har han några pengar så han inte lagt dem här? Nej, just det. De har rädd dem. Nej. Ja, men tandskyddet här då. Ja, ja, vi tar det. Jag måste... Vänta. Ja, men är du med nu då? Ja, vänta. Jag måste bara tänka. Jonas Edling, så. Vad händer om man kör på en älg? Den blir mos. Ja, den är bra. Den var lite där från... vill man ju lägga på ännu mer göteborgska. Ja. Men du, vad kallas ett ålderdomshem för män i Spanien? Ja, det vet jag inte. Seniorboende. Ja, det är mer kul. Ja. Jag kan ju visa det nästa gång. Ja. Vet du vad engelsmannen sa när en köksmöbel försvann? Nej. Oh no, it's stolen. Ja, så kan det gå. Ja, så kan det gå. Nej, min tandläkare var sjuk igår. Men jag kallat in en sån där vikarie. Så jag måste åka på själv. Ja, vad svar. Ja, men nu tror jag tar dig på uppstuds här när du är igång. Vad heter sagan om den småländska IT-konsulten? E-mail i Lönneberga. Ja. Det är så jävla det är dåligt. Ja, det är så jävla dåligt. E-mail i Lönneberga. Vet du vad den engelska snickaren gör när han inte kan sova? Nej. Han tar fram sin slipmaskin. Ja. Ja, bra. Ja, det är poäng. Ja, det är poäng. Visste du att samerna har över 200 ord för snö? Det är ju ganska vitt begrepp. Ja, det har du köpt, ja. I vilken stad kör bilarna snabbast? Det vet jag inte. Gasa. Mm. Ja, kör på det här. Här då. Hur åker klädpoliserna till jobbet? De tar piqué-bussen. Ja, det är klart. Ja, det är klart att de tar piqué-bussen. Stålmannen förlorade pengar efter att ha investerat i bitcoin. Han gick på en kryptonit. Nej. Vill du ha en påse till deodoranten? Nej, tack. Jag tar den under armen. Ja. Ja, men det är ändå ganska bra. Ja. Den får man ändå poäng för. Kolla vilket litet flygplan. Ja, det är kapat. Ja, men ja, den kan du fan få. Den är ändå bra. Det finns ju något mörkt i den som är kul. Vet du vad de kallar ljuset på sjöarmossan? Sportlight. Det är inte kul. Där satt den. Målgest. Nej. Det är inte ofta man får göra. Nej, jag tror på videogranskning. Tack för god match. Ja, okay. Jaha, ska vi se om vi hittar något kuvert då? Det är lite dålig ordning på den här platsen. Men här har vi något. Jajamän. Ska vi se. Elitserien Challenges. Muggstaplingen. Ta en varsin uppsättning muggar. Den som först hinner stapla muggarna så att den nederst där i toppen vinner. Ja. Ja, det... Här möter man ju rappa handleder. Kan man få mjölksyra i det här? Ja, men om man öppnar riktigt våldsamt. Ja. Man har kört för kanske båda. Man går rätt in i väggen bara. Ja. Ja, passar det för det? Ja, nu skulle man haft lite blådricka kanske. Nej, men efter halva här. Då tror jag man kan behöva lite. Ja, men eller ska vi göra få ut det sista liksom? Ja, men eller så gör vi som i Vasaloppet. Break. Så nu är vi i Oxberg. Tar vi vätskepaus halvvägs eller? Ja, det är frivilligt. Det är frivilligt. Klara, färdiga, gå.
metod. Så här snabb har du aldrig haft. Tänk att det är som en vanlig middag. Men de här sitter ju fast. Får man ta fler i taget? Kolla. Du är ju explosiv. Du känner. Du ser. Jag kan redan ta vätskepaus, känns det då. Ja, men jag hinner, jag kanske det här går ju riktigt dåligt. Ja, det var svag. Sådär. Är du inte klar än? Ja, tack så mycket. Det blir en tredje grej nu kanske. Ja, det blir det. Ja, det var inte direkt jämnt. Då hade jag 6-7 muggar kvar. Då lär vi avgöra det här. Då. Men är det lite typ beer pong? Ja, jag tycker att det är läge för det. Vi har ju de här i alla fall, men jag vet inte vad vi ska kasta med. Men Dennis, han har ju sån här lite lukta gott kula var på sin. Ja, sen sin där. Ja, det blir den perfekt. Den här kan vi ta. Ja, men du tror inte att... Ja. Men det är den närmaste vi kommer, en pingisboll. Är det saddenkast eller? Ja, det är. Ja. Men nu lär vi ju klunsa. Omstart. Ja, men har man inte chansen om man är nummer två då? Om du sätter den nu. Ja, okej. Ja, jo, så kan vi göra. Typ av... Den där är inte ens nära. Tänk om den där går sönder. Nu upptäckte jag ett problem vi kommer ha. För att, om vi sätter den är för tung. Ja, då kommer den vara för tung. Ska vi hälla lite brådricka på botten? Ja, vi gör det. Det här är en mer idrottsvänlig typ av beerpong. Vad tror du Mats säger typ om vi spiller ut nu då så det blir brådricka på hela golvet? Ja, men det där brukar jag ta rätt på. Ja, jag kör så länge. Nu är vi lika nära kan man du kan ju inte fejka en vinst ändå. Det här är något jag brukar hjälpa Mats med. När grabbarna spiller. Men det var feldimensionerat med jag tog lite papper, för lite papper. Det kanske det är inte blir första gången jag blådricka på det här bordet. Nej. Eller? Förr körde vi alltid den här som farbror Melke gör i saltkråkan. När vi lyfter det där bordet efter vinst. Här är han. Ja. Din tur. Missar du? Ja. Ja, vad synd. Ska vi ha att skickar man ut blådrickan nu? Då är det vinst. Tror du Dennis skor kommer lukta blådricka sen? Ja, det kan man göra. För det är inte kul att titta på det här. Nej, vi var i Sandviken. Vi körde 7 timmar och 13 sekunder. Nu börjar skämmas. Det där... Jag är ju... Champ. Nej, men det får du den? Får jag inte det? Ja, om du vill liksom förknippas ja, med att du är en destruktiv. Ja, men då får du den. Hur många poäng jag har gjort i livet på 10 år. Men det här är ju riktigt så här. Man har ju inte snittat ens ett om år. Nej, men du får den. Stort grattis då. Ja, tack. Det lär vi städa bara. Och hoppas att Dennis inte ser den här på taget.